Tjena alla grabbar och grus och kärringar och gubbar och vad det nu än kan vara. Jag vet inte. Jag tänkte bara välkomna er till denna video. Fan vad jag blir stel när jag inte håller på 3 veckor. Åh fy fan. Jag är tacksam att ni hänger kvar som prenumeranter och inte avblockerar eller avprenumererar. Alltså det är jävligt svårt att hitta på i bra idéer. Ja, det är riktigt svårt att hitta idéer till videos. Det är det. Jo. Ja. Jag vet inte vad vi skulle kunna hitta på. Alltså har ni idéer på videos, alltså skriv det alltså. Gärna videor som är lite lättare och lite intressantare än något annat. Nu har jag gjort sådana videos när jag är ute och kollar på ett öde ställe. Alltså det var väl inte så där jävla bra recension. Nej. Det skulle jag väl inte påstå. Recession är det inte, men visningen. Fan, jag har 430 på de här allt också. Fan vad nice. Jag fick 328 på en månad, alltså det är ju inte, ja det är ju mycket visningar det är. 5 tummar upp på 300 liksom. Jo jo, det är det ju, definitivt. Men jag har inte lagt upp något på 4 veckor, det var den där make-videon, men alltså 105 på 4 veckor, ni kan ju bättre alltså, seriöst. De här shorts-videorna. 4000, 3000, 7000, det är väl de tre. Och sen är det bara pff, dött utåt liksom. Ja. Jag vet inte vad ni vill se längre alltså. Nej. Alltså jag vet inte. Nej. Alltså det är inte kul som det var förut. För nu känner jag att jag måste utöka min produktion. Utöka, eller vet ni vet. Vad fan ska vi säga. Jag måste utöka bilkvaliteten. Kanske försöka ta på någon som kan hjälpa mig eller sker. Då hade man ju kommit någonstans här i livet. Den lilla GoPro. Sug kuk, säger jag. Det är en kuksuge. Kolla här. Kolla här. Han bara blinkar. Och jag laddar att den dör med en gång. Så batteriet i den här är dött. Sen hittar jag ingen kabel heller för att kunna liksom ta ut grejer ur dem, så att så jag vet inte riktigt vad fan jag ska hitta på om ni inte kan köra cross och sånt där. Nej, så ja. Har ni några bra idéer? Kom gärna med dem. Om jag ska testa öl eller energidrycker kanske. Jag kanske ska börja testa andra matvaror. Olika nya läskor, eller sån här läsk som kommer ut. Alltså olika drycker, typ Cola Fanta eller sånt som kommer ut på en marknad som är nytt, som ni kan rekommendera, kan göra recension på. Ut och filma coola bilar och ta bilder och sen lägga ut dem och sen ta bort registreringsplåten så ingen ser, men ja. Alltså ni måste skriva vad ni vill se. För det är ändå ni jag ska göra videos åt, inte att jag ska tycka det, jo, det ska vara kul, men nej, nu är det så jävla tråkigt. Man har ångest konstant hela tiden. Ja just det, jag skulle ju berätta för er varför jag har haft ångest och sånt där. Mm.
man har ju liksom inget jobb och sånt där liksom. Jag får inte hitta något jobb här. Nej, och sen är det där med fruntimmerskriften. Jag har lagt ut många annonser. Åh, fan vad snygg jag var. Fan vad nice. Ja, det är coolt ju. Nej, jag vet inte. Så här kanske jag ska gå för synen kanske. Jag kan ta en på patten. Okej. Det var ju konstigt. Det var någon bild jag hittade. Ja. Så det är väl lite, sen är det ju sådär med tjejer och skit liksom. Det är inte så jävla lätt att hitta ett gök. Eller ett funkt överlag i det jävla landet. I alla fall inte ens egen noll. Men flest jag hittar ju bara liksom har någon lösa skruv i huvudet liksom. Emellanåt. Eller inte lösa skruv, men de är lite konstiga. Ja, så att det är väl lite därför jag har mått lite dåligt lite då och då. Jo. Så nu vet ni lite varför och lite bara att det kan vara tillbaka snart. Om ni kommer med lite roliga idéer för er så kan jag få lite motivation. Det kan vara stress, ångest, jag har ingen aning. Kan ju. Kanske. Ja. Oh. Så att, ja. Jag tänkte att det ska bara bli en liten uppdatering. Av till exempel, ja. Att jag lever. Jag är inte död än. Ända. Nej. Men ja. Vill ni att jag ska reagera på annan typ med youtuber eller alltså Cas65 eller vad fan heter. Alltså jag vill inte göra recension på han för det hans content passar liksom inte in på min kanal. Han är spelkanal. Jag har liksom en blogg. Alltså ja, en blogg är det ju mer och mer. Och då lägger jag ut videos som jag tycker är roligt. Och ni då. Men nästa är ju för ni för att jag ska kunna prenumerera. Och någon gång få en dröm som jag har drömt om sedan jag började 2015. Att börja tjäna pengar på YouTube. Inte bli för många miljoner, det kommer aldrig att bli. Nej. Att få in någon spänn för att kunna utöka den här YouTube-kanalen och få den som jag har drömt om. Det är därför jag pushar det hela tiden. Ni måste prenumerera så att jag når min dröm. Och sen ger jag tillbaka det. Så. Det är ju det som är det där jag är ute efter. Ah, pollen, skit. Men, jag tänkte vi ska avrunda den här videon. Fan, det här låter jävligt konstigt. Men, ja, jag är lite ringrostig, men jag lever. Men jag tackar dig som kommer att ställa på mig för 3 veckor sedan när jag var inne i garaget på kvällen. Visserligen var du lite full, men ändå. Full får man vara. Ibland. Det är gött att vara lite onyktig ibland. Det är gött. Jag vet inte vad han hette. Det är ju det som är den jävla tråkigaste. Men ja. Tydligen har han tittat på mig och mycket. Han älskar på mig och mig. Så mycket. Det är roligt. Men ja. Men vi måste även ni få ta en annan väg. Hello, sen kan inte reglementet. Ja, det kan man inte, nej.
Nej, men som sagt, vi ska avrunda lite nu. Får se när det kommer nästa video. Nu har jag babblat jävligt länge, men jag hoppas ni uppskattar att jag pratar lite. Får vi se när det kommer upp något intressant igen. Jag ska försöka göra någon fiddy och köpa en GoPro eller sånt där. Men när det är underlätt att få in lite poäng på YouTube, men det tar vi nästan. Så att glöm fan inte att tumma upp nu. Kommentera. Och kommentera, prenumerera och tumma och välgömma. Så kommer vi att höras i nästa video va. Yo for fun bitch. Nej. Jag kan inte prata som en jävla rappare, men ja. Så att ni får det så bra. Så hörs vi. Hejdå.